Ah, hier nicht, aber... Fan, ah. Ah, ne, bra ju. What? Fan, Madorans Lost Idol. Den verkar strångt. Den är inte ens unik passiv på den. Billig snus. Dorans Lost Shield. Dorans Lost Idol. Du tänker bankas. Alltså. Jo, ja, jag går väl bort här. Står två horor. Ja, vad nice. Report, Vayne! Report! Bitch. Oh, fuck me. Jag lever. Survive! Det är ton aggro jag fick var ju bullshit. Det var lite bull va? Lite bull kan man säga. Lite bull, lite bull, lite bull, lite bull. Nu är det faktiskt krubba. Fan, level 6 och skit i den. Fan, prova. Banka ner. Han dör. Lite vänt på. Nej, en 5 mot 5. Det är nice. Dödsmatch. Det här är ju inte där jag skiner. Hur fan åkte vi på så hårt? Det är ingen som dödade dem, de hade till och med en AK. Ah, fuck. Nu jävlar. Fär av. Vad var han tog? Men fy fan! Den är död han bara. Han dör ju aldrig, han bara sopar ju. Jävla sinnessjukt. What the fuck?
inte göra någonting, han bara får upp sin kurk. Lite Artin, seriously. Lite rätt omöjligt att göra någonting. Rocket-giraffa! Det är inte ur, vet du, då som matar dem på. Kommer en jävla dår. Akta rocket grab. Han tog upp kanon. Kan du ta ner tornet då? Snälla någon, ta tornet! Skämt eller? Varför kan inte bara tornet gå sönder? Snälla, så ska det vara. Omöglig torn att förstöra. Så ska det vara. Måste ha Morello alltså. Motardello. In på dem! Jag har dem. Vad kan hon åka där? Det är en rockig grabb! Minja som kan göra det, vet du vad? Ja, tydligt. What, bro? En råtta. Kommer då. Sätt den. Men snälla, döda honom! Hallå? Skojar! Jag gör ingen damage på dem. Fyra som förbann. Vad är det? Capture Hong Kong. Fan, det är fan skapat. Är den uppe eller? Ja. Har vi den på tråd? Nej. Fattar inte. Nu kom du, Dovi. Vayne dör.
Alla låter ju brain det. Indragen. Sliten i stycken. Är det någon? Ofarande. Och nu kommer varna. Hon flashar nästan i den. Dummy opponent. Det är ett check. TPS check. Balanserad. Balanserad. De har gjort det även från er. Ja, de vevar oss in här. Indragen! Vi vinner! Easy! Dips! Är inte död? We win, bro. Hey, that was cool. That was very cool. Nu kommer en knug. Kommer en knug? Ditt team har slayat. Herra av det. Seems like very noob. Det här är beaster. Så här gör man. Det här är, this is the play.
What the fuck? Ghost-spöket, åk tillbaka. Broken på Sverige. Broken. Broken.